Hej! Filip Suren heter jag. Jag jobbar som slöseriombudsman på Skattebetalarnas förening. Och jag sitter nu här med skräckblandad förtjusning för jag vet att vi ska äta lite stark mat, eller hur? Det ska kan vi, vi vara här i alla fall? definitivt göra. Varmt välkommen! Tack snälla! Eftersom att vi ska prata om uh, skatteslöseri idag, så vill jag att vi ska lida lika mycket som skattebetalarna behöver göra inför det slöseri som du, uh, ja. som du granskar. Just det. Så vi kommer käka sill ja. uh, med lite olika starka såser och vi jobbar oss liksom uppåt uh, Just det. I, i styrka tills liksom den, den sista som då är färsk eh, chili som jag har hittat. Har ja. eh, men den, den sparar vi till sist. Slöso var ju liksom min jag, ingång till eh, att bli liberal. Mm. Eh, det var ju Martin Borgs. Och det jag gillade med honom så väldigt mycket är att han är så kommunikativ. Och du är precis samma bild. Eh, jag skrev det nyligen på Twitter att du är eh, det bästa som har hänt eh, Slöso sen, sen Martin Borgs. <laughs> Stämmer den bilden? Är det liksom så du vill jobba? Jag blir väldigt glad när du säger det. Martin Borgs är för mig en stor idol och var väl lite också anledningen till att jag engagerade mig tror jag i grunden. Och skatteslöseri är väl lite så haschet till heroinet, där heroinet är sänkt skatt. Alltså, det är ett enkelt sätt att kommunikativt förklara att det finns möjligheter att spara in. Alltså, det är väldigt lätt i Sverige att säga att man ska ödsla mer pengar på någonting och att det kommer lösa alla problem. Eh, och Det där är en kommunikativ utmaning. Hur förklarar man att det inte alltid är så? Alltså Hur förklarar man att Sverige är det land i EU som, som har, betalar mest för sjukvård men vi har också längst vårdköer? Alltså att det, det inte alltid lösningar. Så, är lösningen. Skatteslöseri är ett sätt att pedagogiskt förklara någonting som kanske är mycket av ett större problem. Liksom. Så att absolut, jag, jag, kan, jag kan inte göra exakt det Martin gjorde, eh, men, men, men jag jobbar mer med liksom, video och, och mer med att försöka vara kommunikativt pedagogisk. Så absolut. Och det slår ju väldigt, väldigt bra. Jag tänker, nu, nu har jag gjort i ordningen ordning en första sillbit. Jag ska ja. bara hitta den första såsen som jag tänkte att jag skulle prova. Det är någon, den här heter Tabasco Habanero-sås. Kan vara... ja, det vara den lägsta alltså. det Ja det här är den steg. lägsta. Okay, ja. så den är lite starkare än vanlig tabasco. Ja. ja. Eh, vi får visa den för, för tittarna också. Eh, vi är inte sponsrade av tabasco. Eh, det finns andra och, sorter. Om, det finns också andra sorters. Ketchup <laughs> till exempel. Eh, Heinz och så vidare. Vi provar en sån här bit. Yes. Vi får vi se om det går att fortsätta prata efter det Jag hoppas det. Det vore tråkigt om det inte... Ja. Nej. Det, ja, det funkar. Den, den funkar. Ja, okay. så än så länge är det, är det lugnt tycker jag. Sen har vi, ska jag säga... Vi har både vatten och vi kan ställa fram det redan nu. Mm. Slöso, ja. kan du bara liksom redogöra lite grann för vad, vad det är för något? Men så slöso är en förkortning för slöseriombudsmannen och slöseriombudsmannen är då till trots att namnet låter ganska institutionellt. Inte eh, skattefinansierat utan eh, jag lever som en lärare. jag lever på eh, medlem... Jag lever på en lön från Skattebetalarnas förening som alltså är en ideell organisation eh, som verkar för låga och rättvisa skatter de har man gjort sedan 1921. så att Elaka tunga brukar kalla oss för Sveriges mest misslyckade förening för att skattetrycket har gått sådär sedan 1921. Men det är hur som helst dem jag är anställd av. Så att det är en medlemsorganisation eh, som driver på för eh, sänkta rättsskatter. Och då i den här rollen som funnits sedan 2010, slöseriombudsmannen, så ingår då uppgiften att granska och synliggöra slöseri med skattebetalarnas pengar. Mm. Så att jag brukar säga att det är Sveriges kanske jobbigaste eh, arbetsbeskrivning. I synnerhet att man dessutom måste äta stark mat. Det är en väldigt tuff tillvaro på jobbet. Så, att ja. så att nej, det är mitt uppdrag att, att både granska och synliggöra. Så det är liksom en one-man-show i mångt och mycket. Att hitta, och paketera, kommunicera det. Eh, och prata liksom dag ut och dag in. Det, mm. det är mitt jobb. Det finns kommun, ett vanligt uttryck från kommunpolitiker är att man ska sätta kommunen på kartan. Ja, ja. Eh, och då tänker vi, om du bara skulle kunna prata rakt in i kameran, berätta för kommunpolitiker varför de inte ska hålla på med sånt jävla nonsens som att försöka sätta kommunen på kartan. Kära kommunpolitiker, det brukar bli väldigt dyrt att ha noll till ingen mätbar effekt whatsoever. Jo men idag faktiskt så stänger man skidbacken i Bräcke i Bräcke kommun, så har man, Sveriges minsta kommun, man byggde man 2016 eh, Sveriges längsta skidtunnel inomhus. Och det var en dålig idé redan då eh, på temat att de ville sätta Bräcke på kartan. Mm. Idag kan vi konstatera att de har gjort det, för att idag stänger de äntligen den här backen efter att gått 60 miljoner eh, back på den. Och tilläggas då bara att de har liksom en årlig skatteintäkt på typ strax över 200 miljoner. Så det här är liksom 25% av en årlig budget som de har bara bränt på att, att eh, bygga Sveriges längsta skitunder inomhus. Mm. Eh, ett av många absurda exempel på hur det kan gå när man försöker sätta sin kommun på kartan. Ja absolut. Jag, var, jag är uppvuxen på västkusten, en, en ganska liten kommun som är en ö som heter Körn. Ja, jag var där för det. några somrar sedan och då hade de eh, en handikappramp ner till, till eh, på badplatsen. Ja. Det är inte dåligt. Nej. Men den var avstängd. Ja. För att kommunen hade inga pengar att, att renovera. Nej, är... Samma sommar har de anställt fyra stycken kommunkoreografer ja. som spontant skulle dansa på kommunen, runt om för kommunens medborgare. Helt absurt. Och... Och de har också haft en kampanj som heter Är du könsmogen? Ja. <laughs> Där de vill då få människor att flytta dit. Och det finns många sådana exempel på hur man ska liksom, jag, jag har så svårt att se vem i sitt sinnesfulla bruk flyttar till en kommun för att de ser en rolig slogan eller för att det man bryr sig om, och kom ihåg det här kommunpolitiker, det är vad man får för skattepengarna. Alltså jag blir snarare avtänd av att flytta till en kommun som sprätter pengar på massa kommunikativa Hitta på kampanjer liksom. Ja. ja, alltså man blir ju oftast förbannad. Vi kommer ja. prata om några andra sen. Jag tänkte att vi, ska ta, vi tar nästa sås. Mm. Och då är vi inne på den att det här är Tabascos starkaste sås någonsin. Ja, den, men det går det fort men, här. Nej, men den här är lande. inte så. Den, är, <laughs> den här är på 33 000 Scoville. Ja. Så den är, den är lite starkare än den, ja. den första. Ja, men då provar vi den här. Skål. Ja. Mm, jag känner ju igen um, smaken. Att jag käkade habanero eh, i skolan en gång när jag var i 10-11-årsåldern. Alltså eh, och, och lärarna blev så förskräckta över min reaktion för jag började äta snö och skrika och gata. <laughs> och då ringde jag hem till mina föräldrar och trodde att jag hade tagit knark. Och jag känner igen mm. <laughs> smaken. Men det är, inte, det är inte så illa då. Det är en ganska skön hetta. Mm. Jo, eh, vad driver dig som person? Eh, passion, alltså verkligen. Det är, jag önskar att det kunde varit pengar, för då hade jag varit väldigt rik tror jag. Ja, och det märks ju att det är passion. <laughs> Nej, det är verkligen en genuin övertygelse. Eh, jag, jag, jag var ju politiskt engagerad som ung i eh, Moderaterna då. Jag brukar alltid tillägga nu som brasklapp att det är preskriberat nu. Jag är, jag är partipolitiskt oberoende idag. Men, men jag har alltid varit väldigt samhällsintresserad. Jag, jag, jag brinner för saken, verkligen så. Mm. Alltså en stark övertygelse om att eh, med, med ett av världens högsta skattetryck så ska vi ha guldpläterade vägar, men det har vi inte. Varför? Och då får svar på den frågan. Vad mm. kostar saker och ting? Ja. Eh, så att, ja, rent passion skulle jag säga. Det är ju en härlig drivkraft. Det här med skatteslöseri då, skulle du säga att det är, för nu sa du att du har haft en, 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 en politisk bakgrund, om man tittar på alla andra spårets så tror jag att man skulle kunna se en en liksom, gemensam tro, att åtminstone de som har varit politiskt aktiva, och det är väl ganska många av dem som har varit slöser, så har de varit det för högerpartier och kanske Moderaterna ja. företrädesvis. Är det en höger-vänsterfråga med skatteslöseri? Alltså, tyvärr... tyvärr ska jag säga att höger är klart bättre på att belysa det, men de är ändå väldigt duktiga på att spendera skattepengar. Alltså, mm. så att det, det är ju genomgående, oavsett politiskt parti, så att man vill lägga pengar på mer eller mindre flummiga grejer bortom kärnverksamhet. Samtidigt som jag tror att det skiljer sig lite från liksom de som faktiskt är politiskt engagerade i politiska partier och de som röstar på dem. För att jag tror så här, min pappa arbetar bakgrund gråsosse. Det finns inget som provocerar honom mer än skatteslöseri. Och det tror jag är liksom gemene väljare alldeles oavsett parti. Så, så det, det jag belyser sticker alla ögonen. Men högern har väl varit bättre på att, om inte annat, kommunikativt ta den kampen. Sen i praktiken skulle jag vilja påstå att man är lika, eh, lika dåliga på, på, på att begå skatteslöseri, helt enkelt. Mm. Malmö stad tar fram en egen ljudidentitet eller moderkaka i Svartån i Örebro. Vilken väljer du? Får jag utveckla mitt svar? Ja, absolut. Eh, då, du kommer så... få ställa till svars varför du väljer det. Ja, I i det fallet säger jag moderkaka. Ja, va varför försvarar du moderkaka? Dels för att det här, det här är ett problem med det kommunala att Malmö får väldigt mycket slöseri. Mm. Eh, att de, då <laughs> tänker jag kanske man kan dela ut det lite över kommunerna i så fall. För att där har man ju varit väldigt duktig på att eh, göra mer eller mindre eh, flummiga saker. Som den här ljudprofilen, helt absurt. Alltså, det kostade ju en miljon, om jag inte missminner mig, på att mm. utveckla den uh, ljudprofilen som ingen har lyssnat på heller. Den är väldigt så svår att ta på. Så att ska mm. de ändå vaska pengarna så kan det vara en uh, modig kaka i ån. Ja. Jag kommer uh. ihåg när jag såg någon, något nyhetsklipp om när de spelade in ljudprofilen och då skulle de uh. spela in tystnad på ett av biblioteken. Vilket är så här <laughs> Men, vem, vem gör så? <laughs> och där var också, det är en annan sån sak, det här, vi är den första kommunen i världen som, som gör det här, ja. sa de. Det är oftast en dålig idé. Ja, det är ofta jag tror Malmö är eh, först med eh, att vara sämst. Badhus för en miljard i eller anställd på heltid för att göra ingenting i Göteborg? Det här är hemskt eh, och jag måste välja. Oh, anställd på heltid. Alltså jag, jag tror jag tar anställd på heltid eftersom att det i absoluta tal blir bli billigare. Ja, ja, ingen, in, ingen kan under livstid tjäna en miljard. Liksom. Nej, nej, precis. Jag tror jag länge. tar den bara av rent eh, nationalekonomiska skäl. Ja. Att det blir mindre. Ja. Ja. Samtidigt som till... ett badhus kanske är ett större glädje för många. Men, ja. Nu ska vi säga, Det här är en av, också en av favoriterna som du har lyft senaste tid. Eh, klonad gran och kuvös eller kommunpoeten i Tranemo? Eh, kommunpoeten i Tranemo. Ja. För det kostade också 900 000. Det var, han gjorde det i ett års tid. Det var ju Statens konstråd som betalade hans lön. Eh, Medan kuvösen, vad jag förstått, jag kunde ju att den kostade 7,9 miljoner. Men jag har tittat närmare på det och kan konstatera att tilläggskostnaderna för att utveckla, för det de har gjort det att de byggt en kuvös som ska kunna hålla värmen med algoritmer och det ja, är jättesvår teknik. Och där har ingenjörerna betalat väldigt mycket mer pengar för att fortsätta utvecklas. Väldigt, väldigt dyrt. Och anledningen här var att man har klonat något särskilt träd. Ja. Så världens äldsta gran, eh, enligt uppgift. Då. Och anledningen till att det blivit världens äldsta gran uppe i Norrland är för att den befunnit sig där. Ja. <laughs> att då flytta det till liksom skånskt klimat blir väldigt svårt. Du måste anpassa det och det blir väldigt dyrt i drift. Just det. Och jag har också hört nämligen att kommunpoeter, för det är verkligen, jag vill vara noga med det, de hate the play, hate the game, handlar om ett drömjobb som inte borde vara skattefinansierat eller ens existera. Mm. Men vi har förstått så han börjat närma sig, mitt inte annat, egenförsörjning. För att det var några vänner till mig som ville ha honom att skriva poesi på deras bröllop. Ja. Men han var upptagen då, han var redan bokad. Så att han, har, han har många gig nu. Ja. Så att han är självgående förhoppningsvis. Ja. Ja, det är skönt. <laughs> Och kanske kan betala skatt på sikt. Han, han behöver inte bli kommunpoet någon annanstans. <laughs> Nej, men exakt så. <laughs> så att, ja, jag väljer honom. Då tar vi den sista då. Myndighetspoddar eller mm. cirkuskonsulenter? Oj. Jag vet inte hur stort problem det är med cirkuskonsulenterna. Hur mycket summor det rör sig om. Jag skulle säga dem. No. För att myndighetspoddar är så hutlöst många. Medierna i P1 har tidigare gjort en granskning av det, där man bland annat kunde se att eh, kriminalvården betalade närmare 700 000 kronor per avsnitt inklusive marknadsföring. No. Och när jag tittat närmare för de hittade 15, jag har hittat över 40 mm. myndighetspoddar. Eh, och, och där springer det iväg otroligt mycket pengar, om inte annat i liksom, arbetstid de lägger på att producera poddar. Bra du, då tänker att vi, vi testar den sista såsen här och sen så kör vi några till frågor. Och det här är... Det här, oh, den här heter Scorpion Inferno. <laughs> det är det snubbigaste man kan äta. Den här är nog stark. Om ja. man ska skaka dem innan, det vet jag inte. Ja. Den här kommer växa på andra. Ja, det tror jag. Mm. Jag tror den här kan eh, mm. komma på... Men de är goda. Ja, är väldigt goda allihop hittills. Det säger vi inte för att vi fått betalt, men eh, om ni vill så. Ja. <laughs> vi såg ju för inte så länge sedan, i våras tror jag det var, mm. på eran årsstämma. Ja, just det. Jag är ju också medlem ska jag tillägga. Ja, eh, det Då, jag, då var jag där i, ja, det borde alla bli, <laughs> en eh, viktig förening. Men då var jag <laughs> där, får jag där jag faktiskt för, betalt för att, att rösta. För att samma dag så hade s skrivit mm. en debattartikel där de hade, och det var en väldigt kul, jag tycker det var en kul grej av dem. Ja. Jag var besviken du sa åt dem att de var så få för att jag hade tänkt att de liksom skulle liksom seriöst försöka ta ja. över organisationen. Men de hade vissa krav som de ställde. Och ett av dem, som vänstern säger hela tiden, är att vinster i välfärden är skatteslöseri. Mm. Hur känner du inför det påståendet? Ja, men det är där Jag jagar emot förluster i välfärden någonstans, det är det jag fokuserar på. Mm. Eh, och det är klart, naturligtvis så att det finns goda bra och dåliga exempel i både offentlig och privat sektor när verksamheter inte fungerar riktigt som de ska. Och det är klart att om det försvinner pengar i kriminell verksamhet till friskolekoncerner eller att, att, att det läcker på det, mm. det är klart att det är skatteslöseri om, om skattepengar inte går till det som det var tänkt. Mm. Absolut. Medan å andra sidan så måste man ställa sig frågan, vad bryr man sig mest? Alltså, man vill ha en effektiv välfärd. Och ta, om vi tar sjukvård som ett exempel, Sankt Göran som varit privat sedan 1999, mm. eh, är 20 billigare per operation än både Södersjukhuset och Danderyds sjukhus. Det innebär att skattebetalarna betalar 20 mindre per operation som utförs av då ett privat alternativ. Att med den logiken att man, skulle, man inte skulle kunna få sätta offentlig sektor tror jag inte är bra eh, varken för skattebetalare eller liksom inte minst patienter. Eh, så att, nödvändigtvis inte så att, att vinster i välfärden är någonting dåligt. Och sen tror jag att det det är en pedagogisk utmaning att förklara det, men det handlar ju om ekonomiska incitament. Mm. Och om att ta till exempel misslyckade upphandlingar i Sverige, kostar över 100 miljarder per år. Det är liksom som ett resultat av att man betalar för mycket för olika tjänster. Scania och Leif Östling har ett bra exempel på när Region Stockholm betalade 42 kronor för ett munskydd under pandemin. Mm. Eh, när Scania som är ett privat företag gjorde samma upphandling med samma bolag så betalade man 27 kronor. Mm. Så att det är liksom en stor skillnad och det handlar ju om att incitamenten finns för de privata utövarna att faktiskt liksom se till att man får så mycket som möjligt för pengarna. Om man tittar på liksom det du gör, tycker du att det är svårt någon gång att göra, äh, dra en gräns liksom mellan vad som är Eh, skatteslöseri eller vad som är eh, samhällsnytta. Tycker du att liksom, offentlig konst någon gång är... kan det ha liksom, samhällsnytta? Jo men absolut, alltså, den där är ju tuff för det är ju någonting man evigt får jobba med. I att, så här, vad, vad är... Som tar till exempel granen i Skåne. Eh, det är klart att så. Här... Jag tror att sjukhusmiljöer mår bra av konstnärlig utsmyckning. Sen så tror jag ju att även om det hade varit 100% privat så har man också velat ha det. Mm. Eh, att, att det finns en funktion i att sjukhus inte ser ut som i liksom Östtyskland. Eh, att att, att eh, det finns en logik i det. Men sen att så, här, så handlar det också om att hitta då jämförelser som att man till exempel i samma region sparat in på barnmorskecentraler samtidigt som man då köpt den här granen. Att, att det sticker i ögonen. Men, men med det sagt, så här, Absolut, man kan ha en debatt om kulturen, men för mig är det viktigt att det är transparent då vad saker och ting kostar. Mm. Och tar man nu Västlänken som jag skrev om förra veckan, där har man en kulturbudget som har blivit 180% dyrare än vad först var tänkt. Och när Statens konstråd och Trafikverket går ut och skryter med den här rosa stenen som de har köpt, då berättar de inte att den kostar 26 miljoner. Mm. Sen så, så menar jag att du kan tycka att det är en jättebillig rosa sten, 26 miljoner, eller att det är jättedyr. Min poäng är mer än att, mer att få upp det här på liksom ytan och, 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 och att så tillvida att det är transparent kan folk själva ta ställning. Mm. Men att en, budget som, att en budget är spräckt med 180 det är ju uppenbarligen skatteslöseri. Mm. Medan å andra sidan kan jag inte bara attackera när budgeten spricker, för att Kiruna skulle kunna budgetera 5 miljarder för ett badhus oh, och sen bara lägga 2 miljarder på det, ja. ser det lyckat då. Liksom. Gud vad billigt det blev. Ja, men precis. Det är ju en oändlig liksom, balans. Men, men eh, ofta hittar ju tyvärr mm. väldigt många exempel som jag tror att eh, gemene man är helt enig om. Eller, nu tänker jag att vi ska ge oss på de här. Carolina ja. Reapers. Ja. Det sista, alltså, de är så starka, eller? De är jättestarka. Ja. jättestarkt. Jätte ja. uh, men man dör inte. Nej. Som, som ja. Nu börjar det kännas. Uh, jo, ökar eller minskar slöseriet skulle du säga? Det ökar skulle jag säga. Ja i den meningen att statsbudgeten blir år efter år större. Eh, när vi pratar om liksom skattesänkningar står... Oh, fy fan, nu kommer det. Här. Ja. <hör> budgeten blir större och större varje år. Oh, och när man pratar det, bit ska, det biter till. Ja, helvete. <hör> Men, nej, så att, och jag ser också ett problem med att, dels att, att, att politiker får mer pengar att leka med. Alltså budgeten blir större och större. Det ser ut som man ser en kommunalpolitisk trend. <laughs> där, där man bolagiserar mycket. så alltså Det blir sämre och sämre insyn i vad skattebetalarnas pengar tar vägen. Mm. Eh, och jag menar att, att vi är på väg åt ett väldigt dåligt exempel på, på offentlig förvaltning i Norge. Ja. De har dubbelt så stor budget som Sverige. Eh, och Det tillåter dem att lägga saker på lägga pengar på, på, på liksom lika tokiga grejer som man gör här. och att Vi rör oss åt samma trend, skulle jag säga. Så att, eh, ska i ett eh, ökat färg. Ja, det är trist. Okej, okay. så du, vi har dig. Du kämpar... <laughs> du kämpar... Oh, ja, ja. Det är en konstig smärta för den sitter i halsen ja. liksom. Ja. Och det är intressant och den växer hela tiden. Mm. Här... <laughs> vi har dig som... Du bekämpar slö... slöseri... <laughs> du bekämpar slöseriet åt oss alla andra. Ja. Vad mer kan vi göra? För att och liksom bekämpa det här slöseriet. Men jag tror man kan hjälpa mig väldigt mycket. Alltså det finns ju så har det blivit en folkrörelse i, där människor som såhär, stackars någon som kommer in på Youtube, typ, tittar nu! Oh. <laughs> jag mig. Eh, men men eh, typ Jens Nylander mm. har ett system där man kan söka eh, på, ja, <laughs> Där man har digitaliserat stora delar av offentlig liksom sektor. Alltså man, man, kan, man kan själv bli lite lokal, lokaldetektiv. Titta på din kommun. Våga öppna pdf -er. Jag tror att väldigt många är rädda för att läsa siffror. Ja. Alla beslut som fattas i nämnder, förvaltningar och kommuner. Det finns öppet. Liksom, protokollfart. Börja titta på det. Börja ställa frågor till myndigheter och kommuner om, om du har någon misstanke. Tipsa mig. så att Det finns mycket man kan göra. Och inte minst gå med i Skattebetalarnas förening så att eh, jag får ännu starkare muskler. Eh, men sen generellt, alltså jag tror mycket på medborgarinitiativ, liksom, att folk själva hjälper till. Ja, du? Ja, Filip Thyrén, ja. älskade slöseriombudsman. <laughs> nu har vi tagit lite igenom den här eh, picknicken. Vi tackar tittarna. Strålande, underbart att ha er här. Eh, titta gärna nästa gång och så vidare och så vidare. Eh, eh, ja, Ja, <laughs> ja, färdigsnackat. Där, va? Ja, men tack så mycket för att du kom. Tusen tack! Tusen tack för att jag fick komma hit. Mycket trevligt. Var